بلط. اه الستار ممكن رولف Nej, det ska köra. Hur många minuter då? Jag har 50 minuter. Varför gick det så fort med mig då? Bättre inte. Ska köra faggot, Harry. Nej, men det får du inte farming om där. Rolf, är han då? Jag ber att tvila. Ja, va? Tänkte att de skulle få låta stick och hanta stuff. Plus en körsjölder, va? Åh, fan, har traktorn... Nej, traktorn låste mig den jävligt fort. Vad har du spist nu då? Jag spist en kyrkvittasmiddag och kan med dig inte bara spist. Så... Jag begynte att få ta ryggen med hängar då. Det är nice. Jeg husker ikke sånn, jeg husker ikke som jeg spiller litt av noe. Back to the old days. Nei! Arne, jeg beklager. Filippa den pallen din. Pallen? Ja, men så sapling sa på. Åja, oh, nej men nej, det går fint. Wow. I'm here. Yep. Oh, you are. Kommer jag... Kursen du... Ja. Arne, har du den medium-traktorn?
Nej, jag har inte sådant. Jag får den sången hade jag. Musik här? Ja, jag brukar ha en stor. Tror jag. Alltså, nej, jag brukar ha medium. What? Varför? Den ska ju inte bli brukt här. Här tar den. What the fuck? Oh ja, den blir tatt av jag. Jag ska inte bruka den till lite. Lol. Ja, ja. Nej, dina ska bruka. Så jag håller det nu så är det mye checkar och spille. Ja, det är det. Nu har vi bara ting och mer ting att gör. Ja. Istället för att stå där och vänta. Ja, och så visst du tränger något så bara köper vi fortsatt 4,4 miljoner igen. Mm. Eller fan så. Hur så? Ja. Ja. Och du köpte en vaskare, ja. Yes. Ja, ja, jag sa det. Haha, sexy. Så följer det är svart. Nej. Oh ja. Jag vet inte hur man. Oh ja, okej. Okay. Åh. Oh, jag har glömt det. Vad sker? Fifflat. Har du spilt det för eller kan inte spilt men spilte du liksom igår eller gud? Hello. Fy så dålig. Disk jam. Kommer du upp på stadsformen som du vet hur den heter igen? Nej där! Åh fy! Åh! Jag känner sig där då! For till. Ser. Nej, kom on. Oh, fy.
Jag trycker för till. Jag ska på butiken. Vad är det sån jag alltså fyller? På butiken? Åh, oh, jag trodde jag fick tagen! Snart, svart håll. Kan vi gå? Och det är dubbel X på dem. Nej! På BO4. Oh yeah, weapon. Jag vet inte så god fall då, men det finns där så. Jag beklagar Daniel. Har ni kanske köpt det nu? En sån bomullsmaskin. Varför det? För det tror jag man kan få massa pengar. Han är så bak då. Okej, den kan jag väl. Hur ska jag sätta den? Åh, oh, fy. Ja, där har du. Okej. Okay. Har du tänkt den här förnuftigt? Åh, oh, fy. Kommer vi sluta vinna det där? Nej, vinna, spela man. Vad är det du säger?